Jag är sjuk. Oj, jag går på gräsmattan nu. Var är du någonstans? Har du gått? Erik, ska du fånga den hela fisken i år? Ja, men. Nej, men gör den där. Vi måste så och sen bara. Jag har kvar fiskarna, jag måste bara fiska. Stäng av den jävla kameran. Den här fiskar. Jag är fan fiskar, jag vill fan fiska här. Åh, det är massa döda fiskar i den påsen. Fånga lite vatten. Jag kastar det. Vi har sett fina. Vi får vara lite ut efter det. Gå! Det är en pojk här. Och flickor som kollar på den här tv-kanalen. Det här är NASA Real TV. Och det kommer avfyras nu inom 4 sekunder. Och ni ska bara veta att nu har det gått 4 sekunder! Det var otroligt! Jävlar! Åh, vad är det? Åh, vadå? Och mig. Det var allt för din oromrör. Lätt om du blir den fulaste. Det var jag som kastade. Fan, jag måste pissa. Den är ju bäst, den är riktig Mona Lisa. Jo, jag lovar dig. Den är magisk. Du får 2. 2 för 10. Inte ens 2. Det gick in. Ja, det är nog sedan så. Den här grejen går sönder av fan jag vill då. Hur känns det som att den här grejen går sönder? Ah, Erik! Erik, vad helvete? Det känns som att det är en kaffekopp eller förstås. Jag känns inte bra så. Ja, Oskar, filma utanför, Oskar. Ja, filma.
Helvete! Nei!